Ja, då rullar det lite lutar. Det är allt högre hastighet dessutom. Som det. Fan fall som... Ja, men lite så. No. Faktiskt. Så mycket... Ja, nu är det lagom tycker jag att det inte liksom hetsar mer än vad det behövs? Eh, ja, det var ett bra uttryck. Mm. Jag, jag tycker jag känner lite tendenser i... Ja, oh, vad ska jag säga? Eh, ja, det är svårt att hänga med för alla. Men ah, alltså, det är inte det att de inte hänger med. Det går för fort, bara. Det är, liksom, det är för ja, mycket på en gång. Det är för mycket nu, liksom. nu alltså. Det är allt på en gång. Ja. Ja. Nåt så in i helvete också blir lite obelov här nu. Helt gjort. Ja. Och ändå har du inte kört igång riktigt ordentligt nu. Nej, men, men ja. jag tror att vi gjorde vår del i det här när vi säga, knöt ihop det med Göran Persson och, och det här i HRA då och starten mm. på det och 80-talet där med, med Biden och Raul ja. Ra, Biden och Raul ja och då var ju kinesen i, i farten i Stockholm där och han hade väl hört, antar jag, vad Internationella valutafonden fonden sa om eh, telekominfrastrukturen. Han, han, han kände nog till det va. Mm. Så, så, och, ja jag vet inte. Och i den tidpunkten där så drar han hem till Kina och gör karriär. Och ge bort ja, Över till, till Ja, ja, ja det, det är sådär. Va. Vi kommer tillbaka mm. till det. Men när, jag tror vi, när vi fick in det här jävla bidraget från vår sida, jag tror vi fick in det i sista minuten. Det? Mm. Det, det var inte så mycket mer tid att spela på faktiskt. Det räcker, vi, vi visade att vi förstod lite mer än vad vi hade redovisat helt enkelt. Mm. Och det var ju skönt. Ja. Ja, det är alltid riktigt. Ja, man kan överraska <laughs> folk. Ja, ja, alltså, risken är ju annars att de tror att vi är kompletta idioter allihopa. Va? Och, och det är vi ju inte. Utan det, det finns ju rejäl grogrund här också. Alltså, det är ingen snack. Mm. Men, men, men det, det är väl dolt då i den här... Eh, oh, vad ska vi kalla det? för egentligen, mentala träningens då kan man kalla det. kan man göra. Det? Mm, kan man göra. <laughs> ja, absolut. Då kära ni alltså. Det är den 10 maj 2024. Och ja, den mentala permafrosten håller på att lösa sig lite grann här, va. Och, och det är ju det som gäller alltså. Det, det, det handlar om upplysning till vidare upplysning och ledning, alltså ledning och upplysning om vartannat. Mm. Mm. Och, och det blir bredare och bredare och fler och fler förstår mer och mer. Och, och det blir ju inte så där jätteotroligt otydligt när eh, favoriterna till årets eh, schlagerfestival. Uh, 50 år sedan ja. till kom det svenska under in på banan. 50-årsdagen här, då är Israel favoriter. Det europeiska landet Israel. Mm. Min <laughs> mind Mindblowing helt enkelt! Ja det är det faktiskt. För det är helt mindblowing att jag vid 60 års ålder ska sitta och prata om Mello. <laughs> man får ju sätta det i rätt <laughs> kontext så då blir det okej okay, alltså. Vi kommer in på fotboll, vi kommer in på ekonomi, vi kommer in... Alla saker jag har sagt att det är skit jag i. Ja men det blir Här lite så va? man på ålderns höst och maler på <laughs> Inget <gärna. laughs> men ja, men det där det, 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 nej, men, nej, precis men, men, I den meningen så vill jag väl ändå säga att äh, äh, ålderns höst, jag är inte så säker på det alltså. Det känns som det känns Ja, jo, jo. Den, men fan, jag säger inte emot. Där, det jag, det. Jag, jag vill nog säga att alltså, det finns en anledning till att Ja, Om visdom är hela ett lidande så går det ju åt en del lidande, det tar tid också. Alltså. Ja, så det går liksom inte att tro att det ska bli sådär in i i jävla lyckat när man är känslomässigt obildad helt enkelt. Nej, det tar tid. Så antingen man vill eller inte så blir det nog till att ja, axla det ansvar som krävs med tiden och insiktsnivån. Mm. Så. För det lustiga är alltså samtidigt som jag konstaterat så blev det. Så mm. får känna, det var länge sedan jag kände mig mer vital Ja men lite så. <laughs> Trots. Man behöver, inte, är... man behöver inte. Kroppen ens... var ju bättre skick när jag var 20. Så ja inte, alltså. men man känner nu det behovet. Ja, av Ja, ja, ja precis. Alltså, behovet av att göra 400 knäböj var lite mindre nu. Än vad var. Jag har aldrig haft det i och för Nej, sig. Men en... jag förstår analogin. <laughs> en del är ju lite sådär liksom. Ja, en del är trugga, Ja, Ingen nämnd och ingen glömd men jag känner ändå att jag är en del, jag är en del av den här ekvationen. Så ja. kära vänner och med det så är det alltså fredag. För mm. en hyfsat ja, ska vi säga, händelserik vecka. Och det är dags för ett Fredagsmys. Ja. Ja Conny, fan alltså. Det tar sig något så in i helvete. Det tar sig och innan vi glömmer det är så tack för att ni finns allihopa alltså. Tack för att ni tårar ihop med oss. <laughs> ja, <laughs> ah, ja, men så här. Man, man kan ju säga ja. så här. Ja, men, tack för att ni gör att jag står ut med Conny och Conny med mig. Så kan vi säga. <laughs> Lite grann <ifall> så. <laughs> ja, eller, vi, eller vi med oss själva, det är vilket man vill alltså, där. Men, Det går, funkar bra det. Man. Det går bra det också ja, precis. Mm, det Ja, nästan bättre. Var det? Ja, till och med det faktiskt. Mm. Ja. Det är fantastiskt. Ja, det, det är, är helt det. fantastiskt. Mm. Ja, och, och Sverige då, är, ja, är bland de länder som är först ut när det gäller att sänka räntan, häpnadsväckande nog, alltså det är ingen som riktigt har klart först vad det beror på. Ja, hög skuldsättning är naturligtvis en fråga. Det händer ju med om. det. Ja, faktiskt. Alltså. Ja. Och för allra först var Schweiz. Och jag vet inte om de banker och per capita och såna här grejer, om det är någonting som har med sakerna att göra. Det skulle kunna vara det. Vi har i alla fall i gemensamt med ja. Schweiz. Ja. Att Sverige nu går i bräschen är både naturligt och har flera förklaringar påpekar ekonomer som TT har talat med. Ja, det kan man säga. Men ingen av de förklaringarna har med skuldmättnad att göra. För det går nämligen att ha hur hög belastning som helst på real, den produktiva realekonomin. Alltså. Det går att ha hur mycket som helst. Alltså. Så alla kan vara frisörer eller ja, sitta och handla med värdepapper eller något. Det, det går bra. Inga kyrbörd. Nej. Det, det, men det något gör. som är lite intressant som står där också, precis som du sa, Sverige var allra först ut om man bortser från mindre aktörer som Tjeckien och Ungern. Mm. Sverige är ju känt för sina banker mm. De är ju en stor bankaktör. Tjeckien mm. och Ungern det vet jag inte, men Sverige är tydligen en stor bankaktör också. Då. Ja tydligen och de stod, framförallt tydligen. Sverige har ju genom åren kan, kan man säga så här, haft en framträdande roll. Allt ifrån starten av Internationella regleringsbanken 1931, är sjösattes det här projektet redan på 20-talet eller, 20, eller 26, alltså 1926. Ja. Ja. Och så ska vi inte glömma då vilket land som har den äldsta centralbanken. Och Men det ska vi inte heller göra. Och, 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 och när det här går vidare då till, till 1931 och den här bildas lite mer formellt då. Då blir Aristide Briand först hövding där, men sen kommer ju Thomas Markitrick, men han har ju en fin mentor och förebild i de där sammanhangen. Det var han som gjorde rekonstruktionen av det tyska banksystemet som blev kvar under Hitler hela tiden märkligt nog där. Så var det. Ja, han som var så emot banker. Ech, ja. uh -huh. <laughs> Speciellt judiska banker. Ja, precis. Ja, det var ju ja, den där som var lite konstig. Ja, det var lite udda. Ja. Mm. Och Ian är på hugget förstås. Han var, säger att ja, vi var först ut med gäldstugor också. Jag kan säga så här. Ja. Vi, vi var inte bara först, vi var nog sist med det också. Det, vi var sist med det också, <laughs> ja. Men där, där har vi ju faktiskt en riktigt bra triss alltså. Man har Botniska handelstvånget, man har då det här bergsfriheten, eller vad heter den? Bergsfriden? Oh, ja. Oh. Med, med bergsfogdarna. Mm. Som såg till att man hade arbetskraft i gruvorna. Ja. Mm. Och, och sen hade man gäldstugor. Det är ju liksom en... Det är en bra mm. hand. Ja, det är en triss. En, fri, en frihetsskapande rackare alltså. <laughs> Definitivt. Ja. Mm. Men som sagt det största av tack för att ni är vad ni är i det här. Och det största av tack för gåvor på Swish och på Patreon och för att ni på Karl och att ni hakar på telegramtjänsten. Det är mm. otroligt. Det här blir så jävla bra. Löst, ja, och det, det känns ju som att den här skandinaviska teatern blir lite mer aktualiserad nu. Ja, hela tiden känns det som. Något. Hela tiden, ja. <laughs> ja. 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 Faktiskt. Ja, och Pentagon blockerar Starlink alltså. Och, kan eh, man säga att Deep State blockerar Starlink? <laughs> ja, det kanske man kan säga. Men då säger de så här också. I februari larmar Ukraina om att den ryska militären kopplar upp sig på internet med hjälp av satellitsystemet Starlink. De har sedan dess fått hjälp av Pentagon för att motverka det här. Vi har med framgång <laughs> kontrat den ryska användningen, men jag är säker på att Ryssland fortfarande Ja, fortsatt kommer försöka finna sätt att utnyttja Starlink säger John Plumb. Plumb. Plumber, rör, rörmokare mm. på något vis. Var inte det en sån där gubbe, han den där lilla tecknade Det fanns ett sånt här spel va? Han var också på med sånt där tror jag. Ja. Vet det vet jag inte. så var det. Ja, det tror jag ja. Sig, men jag vet inget om det. Ja, och, och han är chef för rymdavdelningen på USAs försvarsdepartement till Blomberg sen här då, då och mm. spelat en viktig roll för Ukrainas försvarskraft sedan invasionen inleddes. Så, ja, det kan man ju uh, kanske säga om Ryssland använt det också. <laughs> Det, det, mm. Man kan väl säga att signalerna går oh, att alla kanter. Ja, men Det är ju alltid bra för ryssarna att kunna avlyssna ukrainarna. Det underlättar ju. Ja, precis, det kan ju vara så. Mm. Det känner vi ju till sen gammalt i det här landet. Att ja, det är en bra alltså, grej att ha ja. i bakfickan. Ja, sådär. Men sen, Peter Eriksson här frågar hur gör de när de blockerar Ja, De får väl fråga liksom, ja, någon som har hand om växlarna i övrigt då. då. Mm. För kanske. Ja, kanske det. kanske. Man vet ju inte. Nej, för gör man inte inget. Ja. Nej, precis. Jävla typer. Ja, eller hur? Ja. ja. Och, ja... Israel är alltså mest ja, populära hos svenskarna. Ja, Den ju... ja, enda anledningen jag kan tänka mig att Israel inte vinner det är för att göra folk upprörda. <laughs> <laughs> ja. Men oavsett och vinner de och det blir massa andra människor. Jo, men det, vi har ju lärt oss det Israelna israelerna har lärt sig att Raoul Wallenberg är jättebra människor. Kanadensarna har lärt sig det. Eh, ja, australiensarna har lärt sig det. Man, man kan säga Five Eyes har lärt sig det Jättebäst, mm. så, ja, så, jättebäst så så bäst faktiskt. Mm, ja, det är konstigt. Ja och det, det har delats ut hedborgare, hedborgare mm. jag säga, men hed, hedersmedborgarskap i alla fall till Raul Wallenberg här och sådana här grejer alltså. Ja, det är också konstigt hur det, hur det blir liksom. Mm. Och en övervägande majoritet, alltså 39 procent, tycker att det här var kanon. Och så hon, hade så konstigt, hon hade så konstigt namn också. Ja, och Ukraina vann ju Eurovision 22, Sverige vann 23 och om Israel vinner 24 så det är det full rad på bingobrickan där. Ja, ja men vi, har, vi har en fin trist med. Ja, precis alltså. Det, det, det är ju så. Mm. Ja, jag vet inte. Det är väldigt speciellt det här. Ja, det får man nog och säga. Och ja, det, det är trevligt att se hur de verkar ha tillgång till material om Raoul Wallen Ra Wallenberg som de har tänkt använda som bräckjärn. Ja. Vi se när det kommer dokument om Raul från Ryssland. Ja, när till, till exempel, lär det lär ju komma. Ja. Det man om mm. Men det kan nog ta ett tag till. Ja. ja. Och Nadja dyker upp här i, i, i trådarna och också naturligtvis när det handlar om Israel. Vad annars liksom? Ja. Mm, mm. Och, och Ja. Då, då. Ja, nej men... Man tycker ju någon, någon tycker ju att man... man så att det känns sorgligt att man inte röstar för man gillar en låt utan att det beror på ett ställningstagande i ett pågående krig. Och kanske är det så att hela det här jippot inte handlar så mycket om musik utan handlar mer om opinionsbildning, en form av politiserad verksamhet. Det kan man ju säga. Och, och... Nej... så <laughs> det, det väl inte <laughs> vara? Nej, nej, så kan det inte vara. Jag såg förresten som hastigast, det var någon sångare, han var osvensk tror jag. Jaha. Han, han, han gjorde en kupp ser du. Han sjöng, han hade en palestina roll. Ja, det. ja, det där han såg jag det också. Ja, ja. Ja, han, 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 jävla dåre alltså. Oh, fan. Men det är musiken som gäller som sagt. Ja. Inget annat. Mm Ja. ja... Nadja är mer hård som vanligt alltså. Hon tycker att... Jag alltså, så du tycker det. att... Ja, här går inte ränderna ur så lätt alltså. <laughs> Så jag. du tycker att sättet vi använder för att få bort apartheid i Sydafrika var dåligt? Ja, historien visar ju att du har, att du har fel. Vi lyckades ju, tack vare just sån bojkott. Det är inte ens något att diskutera eftersom det är fakta. Ja, det kan man ju säga. Ja, mm. faktiskt. Och Ja, jag vet inte, det, det, det är ju lite så här, det verkar som det blir politik av det mesta alltså. Mediautrymmet verkar liksom upptaget för den typen av verksamhet även om det har varit mer subtilt tidigare och kanske inte riktigt lika jävla uppenbart som det har blivit nu sista, vad ska vi säga, månaden eller? Ja. ja visst. Ja, just mycket det här, sig år, på, det här i året ja. då, det är ju bara några månader. Alltså, ja, Och det har precis. stegrat väldigt. Här. Det är ungefär som med Wallenberg. Ja. Med hela mitt liv så har jag sett han, deras namn i media kanske tio gånger. Ja. De sista åren, vända jävla då här nu på slutet. Ja. Uh, ja. Ja, vela ja, någonstans. Ja. Mm. Ja och, och Martin Holmqvist drar till med att och, och som svensk kan man alltid sova gott med vetskapen av att röstsedelat alltid är legitima utslag av sann demokrati. Och lägger till, det var en sarkasm alltså. Ja, mm. ja. På ja. Ja, ja. svenskt gör det, som nej, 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 det är inte som Ryssland Nej, nej. nej. Inte någon annan nationalitet överhuvudtaget. Det är ändå ett mm. Johnny Lindgren försöker lite fräckt med, har man bara valhemlighet går du hem med vad som helst. Ja det är klart. Det är en del i det, ja. Har de valhemligheten att rösta på de här Folkets röst? Jag, jag har ingen aning det fungerar. Alltså. Nej inte jag, men jag heller fungera. men det är klart det, det, Jag antar att det, det är väl inte sånt man kan behöva ange. Sådär, utan det är, det är nog just... Nej det kan man väl nej, nej Men sen är mm. väl då, om man kan, titta, man kan titta på en annan perspektiv på det här med tävla i musik. Kom igen nu. Ja jag vet inte. Gud, man, tar man, man, man i liksom så in i helvetet då när det ska liksom... Det, det går ju naturligtvis. Det är väl precis som en tatuering kan jag tänka mig. Liksom. Man tar i där också liksom. Då blir det djupare, Ja det gör man. bara men... ja, nej, ja. nej men så här va. Du kan ju naturligtvis betöma, bedöma tekniskt utförande. Spela ja. spelar något falskt eller? Ja. färgerna ja, ja, fast i tatueringen? Ja. Du kan allt sånt där. Men till sist då. Ser jag, man kan ta analogi med tatuering. Om, om jag är domare i en Vilket jag har varit några gånger. Så har du en ros den ena och sen dödskallen den andra. Det går inte att skilja dem på teknik och placering och sånt där. De är lika. Mm. Dödskallen kommer alltid att vinna i mitt huvud för jag gillar mer med rosor. Mm, det är därför du tycker om mig. Ja, ja exakt. Mm. Mm. Det är därför jag gillar folk överlag. <laughs> <laughs> ja, ja ja. Du vet att det finns något gott i dem i alla fall. om har en ja, ja faktiskt. Ja ja. Och... och... Du behöver alltid att rita av dem. Ah, ja. Marcus Oskarsson, eh, Kajalis alltså, han är i, eh, ja, han är i full svang. alltså. fanns drar fram genom Stockholm väldigt obehagligt. Och, och trots Rysslands pågående anfallskrig, Ukraina drar en karavan med Putin-fans genom Stockholm. Och, eh, de här tar konstigt nog väg 222, det, här, det är ett magiskt nummer i de här sammanhangen visar det sig sådär, att Det dyker upp här återkommande och då återkom. undrar ju vännen varför tar de vägen ut tills Ja, till, ja, inte till Sandhamn men och går inte den vägen men ha, i alla fall då eh, till närmsta brygga där det går en båt om vi säger som så. Alltså. Mm. Okay. Ja, det är ju lite konstigt. Ja. Ja, det så och och så den, man den, den, signa, den, den i, i, i sin tur går ju ut, ja den går ju till Sandhamn då, den båten. Stavsnäs sitter det där stället de åker från. Okay. Och eh, jag är dålig i ja, men där. Men där var, var, var en, en... Var, var, var det inte där det var någon sån här film som de gjorde om någon narkotikahantering? Var, var det inte det? Och, ja, det var ju någon sportbyrå där och Aje Filipsson var väl inblandad i det där och jag påminner mig någonting om sådär. Det var ju massa sådana konstiga grejer. Och kungahuset förstås. Ja. Säkert, om det stämmer ja. säkert. Ja. Det där var ju konstigt. Det verkar ju gå igen lite överallt där. Det verkar sitta ihop liksom på något vis. Ja. På något vis. Och Marcus har skrivit om det där, han håller förresten föreläsning i helgen då i Västervik. För er som mm. är i trakterna då sådär och mm. ger er en historisk exposé över en massa olika saker. Och på ja, och han tycker att det är verkligen obehagligt att det finns människor som firar Rysslands seger över Nazi-Tyskland och, och han tycker att de borde uppriktigt skämmas alltså för de här. Ja, ja. hemska människor. Ja, ja. ja vad ska jag ja. säga? Ja, det är konstigt. Men ja. mm. kan du säga människor, ja, men... människor som, som upplever obehag av att se en rysk flagga oavsett var den är liksom, de, de kanske borde läsa på lite historia. Ja, men kanske det var. Kanske något lite. Ja. Faktisk. Det där är ju konstigt. Alltså. Och, och, mm. Men alltså. Jag såg någonstans också att källan till det här som hade ringt in och tyckte det var väldigt obehagligt, han hette någon Ribbing. tror jag. Jaha. Vilket är ett gammalt namn som går ända ner till Gustav III. Såg jag då snabbt där, men det, ja, jag har mm. hållit det disträ här i förmiddags. Ja. Det, var nog fan att men det fanns ju någon sån här äh, ja, kombinanskärring där på... TV ett där Magdalena Ribbing. Mm. Sinéa. Sinéa. Mm. Det har funnits lite olika sådana här Ribbingar. Mm. Det är så, och förvånande. Ja, verkligen. Konstigt. Mm. Jaha. Och i USA, då, de här rättegångarna... Och jag har en, en, en liten trollfarm som skickar vi undra brev då. Jag är inte så beundrande men alla skickar små mail alltså. Så det här går åt helvete för Donald Trump. Ni, ja, nu, nu ska det gå riktigt jävla dåligt. Jag förmodar att de här mailen de skriker högre och högre. Ja det blir bara bättre och bättre alltså. Det gäller ja, och gäller. Ja, ja, visst alltså. Och i Svenska Dagbladet idag så är det lite konstigt då faktiskt. för då vänder det här helt plötsligt. Då är det inte Donald Trump som är problemet i de här frågorna längre utan nu är det istället rättssystemet hur det används som är problemet. Och ja, det har vi aldrig hört förut men Nej man... jag, jag sa faktiskt det till min fru där, hon brukar inte säga att hon inte säger när jag lägger ut texten. Det här, då alltså, måste du måste lyssna på, jag ska läsa rubriken här, det är Svenska Dagbladet. De använder mm. systemet för att stoppa frön. Mm. De förstod ju med en gång att det där var nytt, så har de aldrig skrivit förut. Nej. Mm. Och, och, dom, domaren i fallet mot Trump kan försöka få honom fängslad redan innan rättegången avslutas, bara det är ju speciellt. Vadå alltså, oskyldigt? <laughs> det är motsatsen ju... <laughs> Ja. Och, ja, vad ska man säga? Juridikprofessorn Gregory Ger Germain, ja, men Germain, eller jag vet inte hur de vill uttala det på engelska, men, alltså, Germain, ja, Germain, ja så uppger sig vara demokrat menar att domstolen går för långt. Och, ja, 40 mil från Manhattan då följer den här professor Gregory Germain förvecklingen i rättegången mot Trump. Han är professor i juridik på universitetet vid Syracuse, en liten stad norrut i delstaten New York. Morgonen före har domare Joan Merchant gett Trump en sista varning om fängelsestraff om Trump bryter mot sin så kallade Guy order han ska hålla käften alltså, och uttalar sig om nyckelpersoner i rättegången ännu en gång så riskerar han att sätta händerna bakom lås och bom. Allt från en egen flygel på Rikers Island till en cell i domstolshuset kan komma på tal till experter som talat med NBC News. Trump har vid upprepade tillfällen uttalat sig om rättegången i sociala medier på ett sätt som domstolen ogillar. Ja... Eh, ja. Han har bland annat delat artiklar och inlägg om sin tidigare advokat Michael Cohen som vittnar mot honom i rättssalen och anklagat juryn för att vara partisk. Och där kan vi väl lägga till huruvida han egentligen vittnar emot eller om han egentligen vittnar för. Det, det återstår att se. om jag säger som så. Mm. Om jag ertappar dig med domstolstrots då, för en tionde domstolsförakt en tionde gång verkar det inte som att tusendollarsböterna fungerar avskräckande. Därför måste den här domstolen överväga fängelse på följd, sa Merchan i, ett, i måndags. Då. Gregory Sherman anser att Merchans förbud är alltför svepande och därmed juridiskt tveksamt. Vi hamnar i en konstitutionell situation om en av två ledande presidentkandidater sätts i fängelse för att utmana ett talförbud som antagligen är alldeles för omfattande. Den amerikanska konstitutionen håller rätten till yttrandefrihet väldigt högt. Om en domstol inskränker den måste talförbudet vara väldigt precis avgränsat. Om det inte är det, ja då är det inte lagligt. Var går gränsen mellan att skydda vittnen och, och värna yttrandefrihet? Jag tycker att Mancham borde ha gjort ett bättre jobb med att utforma talförbudet och att Trump borde ha undvikit att utmana det. Det rätta sättet är inte att testa gränsen utan att överklaga. Och, och man kan väl säga så här att han, det där är ju en rättighet att uttala sig som är stadfäst i den amerikanska konstitutionen. Mm. Och, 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 och den ifrågasätts nu av antisemitism. Dessutom, och det här blir bara ytterligare konstiga grejer alltså. Ja, Vanligen utfärdar så Gag order motsvarande ett slags talförbud för att skydda den åtalade, i undantagsfall för att skydda vittnen, jurymedlemmar och domstolspersonal. Det här är ett utomordentligt ovanligt fall. Inte bara ovanligt, utan utomordentligt ovanligt. Alltså. Vi har en före detta president som ifrågasätter rättvisan och oberoendet i en domstolsprocess mitt under ett presidentval. Och en domstol som hindrar honom från att göra det av oro för att anhängare till honom ska trakassera domstolspersonal, vittnen eller juryn. Det finns inget riktigt prejudikat kring det här, och om det är lagligt att göra på det här viset. Alltså. Sherman eh, ja, poängterar att vittnena i det här fallet inte ålagt samma förbud som Trump har gjort. Alltså. Med all respekt för vittnen som Michael Cohen och Stormy Daniels så är de kända för allmänheten. Ja, inte för sin vandel och handel i alla fall, men okej då. Själva är de ute och pratar om fallet och skriver böcker om det och så vidare. Jag köper inte hur kritik mot dem, och, de, mot dem skulle utgöra ett hot mot den amerikanska rättssäkerheten. Nej, det kan man ju faktiskt ifrågasätta. Det kan man ju ja. faktiskt. Det... det är ju fan att det krävs en demokratisk professor. Ja, visst. Nu är vi där alltså. Ja. Det finns mm. samtidigt andra vittnen som inte är lika kända och inte har lika stort intresse av att synas som de här två. alltså. Det kan finnas andra som ingen... De kanske känner varandra för övrigt. Mm. Ja, nej, Det kan finnas andra som ingen känner till och, och de skulle kunna skrämmas inför sina vittnesmål om Trump attackerar dem. E, talförbud i det fallet vore mer lämpligt. Men Trump har inte namngett någon jurymedlem eller uppmanat någon att attackera någon annan. Då. E, han har hävdat att han inte kan få rättvis rättegång i New York eftersom delstaten är övervägande demokratiskt. Vid ett tillfälle tog Trump upp Mersans dotter för hennes band till demokraterna Borde han få göra det, eller var det går gå över en gräns? kan man fråga sig. Det är förstås inte moraliskt lämpligt att attackera en domares dotter men, men om du frågar mig om det är lagligt så är det en annan sak. Jag tycker att det är en korkad idé att attackera alla i rättssystemet eftersom eh, du på en gång vänder domaren och juryn emot dig. Har, har du själv någon politisk koppling? Har du identifierat dig själv politiskt? Jag har alltid varit demokrat och jag är absolut ingen Trumpanhängare. Men som många amerikaner har jag svårt för det här valet, eftersom jag inte tilltalas av de kandidaterna. Jag kommer inte att rösta på Trump, men jag vet inte om jag kommer att rösta på Biden heller. Jag gör mitt bästa för att se den här rättegången så objektivt jag kan. För mig är juridiken mycket viktigare än politisk tillhörighet. Många tänker inte så, för dem är det viktigare att Trump hamnar i fängelse. Det är inte bara talförbudet som professor Scherman är, är kritisk till. Tidigare i april skrev han en analys i vilken han riktar hård kritik mot åtalet som han finner politiskt motiverat. Demokraterna använder uppenbarligen rättssystemet i New York för att förhindra Trumps kandidatur. Det är därför de driver det här fallet. Det är alldeles för svårt och invecklat för att drivas utan politiska motiv, säger han. Att betala någon hyrspengar det är faktiskt inte olagligt man ja, Manhattans distriktsåklagare Alvin Bragg anser att Trump gjort sig skyldig till brott genom att felaktigt bokföra hyschpengarna i ett syfte att ägna sig åt val på den här verkan mm. vad går gränsen mellan olagligt påverkat val och få så många anhängare som möjligt att välja, eller välja det eller gilla det? Då, så. Och, och Till saken har man ju då Ja, vi kan, vi kan vänta med det lite grann, så det kommer ju också här i den här Det kommer flera artiklar idag så alla ska få klart för hur det fungerar mm. alltså. Och vi har en lång historia av att yttrandefriheten inbegriper falska löften, påståenden och uttalanden i samband med val. Ingen kan hålla juridiska ansvar för det här. Det är enkelt, helt enkelt inte något brott och ingen har någonsin åtalats för att göra falska eller missvisande uttalanden. Samtidigt anser Gregory Sherman att det finns starka bevis för att Trump ägnar sig åt falsk bokföring i syfte att dölja det är pengarna i med Daniels. Trump själv hävdar att hans advokat Michael Cohen agerat på egen hand. Ja, Det var ju till och med någon ansvarig där, ekonomichef som sa att det var han som beordrade att det här skulle gå till på det viset. Och Han vittnar om det också dessutom. Mm. Mm. Kommer någon tro på det här då, då som Trump säger? Och att en icke-rik kille som jobbar för Trump som advokat och får lön därefter skulle betala 130 000 dollar ur egen ficka till Stormy Daniels för att skydda Trump. Det verkar inte så troligt, säger Gregory Sharmai. Men man kan ju också säga så här, Nej, den, Men det verkar den... troligt för att skydda sitt äktenskap om man vill det. Ja, det kan man ju <laughs> säga faktiskt. Ja. Och eftersom man ändå är advokat det är det väl inga problem för Trump att och göra på det viset. Nej. Och då skriker alla människor nu och, och svalde den kroken med, fast det inte var någon agn på den knappt alltså. <laughs> Mm. Ja, det var bara hullingarna som... Ja, de ser... ja, igen. Alltså, grej, grejen är väl att även om han nu skulle ha betalat hyschpengar till henne, så det är det inte fortfarande roligt. inte olagligt. Nej. Mm. Och dessutom visar det sig då att ja, Michael Cohen har haft en affär med henne. Och Dessutom har Stormy in, eller, jag ska säga vittnat om att hon inte har haft en sexuell relation mm. med Donald Trump och att hon ja, dessutom har mottagit Hyrspengarna. Mm. Mm. Vad kan det här vara för någonting? Ja. En säck i en påse. Mm. Mm. Ja. ja. Det, det har spekulerats först i om det var överträdelser av federala vallagar som motsyftades men det har visat sig hand om New Yorks egen vallag. Gregor finner det osannolikt att Trump och Cohen skulle ha haft kännedom om den här lagen och därmed avsiktligen brutit emot den. Min gissning är att Cohen har sagt låt oss hitta ett sätt så att ingen kan spåra att du betalat det här. Eh, ja, det kan han väl ha sagt. Mm, det vore väldigt pinsamt varför betalar inte jag så kan du betala mig. Det är antagligen vad de har gjort. Jag, jag tror inte det är någon som eller var någon som visste att det var en överträdelse av New Yorks vallag paragraf 17 till 152 som nästan aldrig använts och som ingen hört talas om för nu förrän nu. Ja. Jag tror faktiskt det fanns folk som kände till den här jävligt väl innan det här spektaklet. Jag, tror, jag skulle säga att det är själva anledningen till att det här händer. Så, så skulle man kunna säga också. Ja. Mm. Det har inte hänt utan paragraf. Nej, det har inte hänt så ofta tidigare tydligen. Vad var det för paragraf 17? 152, <söktorn> <fört> ja precis alltså. Mm. Ja, det har vänstergängats förr tydligen. Ja. Han är också kritisk till att Brag åtalat Trump för att ha dolt ett underliggande brott istället för att åtala honom för det här underliggande brottet. Ja, mm. vi Det vore ju mer logiskt faktiskt att åtala honom ja. för brottet och sen eventuellt då för att ha dolt det om det nu Ja, precis. Vi behöver ett bedrägeri och vi behöver ett brott. Vi vet inte vad bedrägeriet är och, och, och vi vet inte vad brottet är, säger han. Det betyder inte att han tror att juryn kommer att frikänna Trump för den simpla saken skull. <laughs> Okay. <laughs> ja, ja. Utfallet beror på domarens rättsliga tolkning och om juryn följer den. Om domaren säger att Trump ägnar sig åt falsk bokföring för att påverka valet tror jag att juryn kommer att finna honom skyldig. Men jag tror att domen kommer att förklaras när den överklagas. Ja, det kanske är så. Man vet ju inte. <laughs> Gregor... Charmant tror att ett fängelsestraff kan påverka Trump. Positivt för säkerhets skull. Ja. Det borde vara spoiler alert-varning på den här titeln <laughs> ja, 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 jag tror att många demokrater kommer att bli besvikna över hur valet påverkas och, och om Trump kastas i fängelse. Det kommer inte att stoppa honom. Han kan fortsätta att kandidera På fängelset och det gör det antagligen mer sannolikt att han väljs. Ja, väljarna kommer att reagera på liknande sätt på åtalet mot honom. Samtidigt har opinionsundersökningar visat att många väljare är tveksamma till att rösta på Trump om han döms till fängelse. Jag tror det beror på hur frågan ställs. Frågar man om folk skulle rösta på honom om han var orättvist dömd skulle svaret bli annorlunda. Hur, hur folk, rösta... ja, hur, hur, hur folk röstas, röstar beror på hur rättsfallet uppfattas av gemene man. Om de känner att han döms rättvist kanske han förlorar stöd. Men... Om människor känner att han är orättvis, kommer de att stödja honom mer? Ja, jag, vet ja. jag vet inte om någon har tänkt på det också. Det var, det, det var som sagt det är inte så många som kände till de här paragraferna, där, men det verkar ändå ha funnits men. några, skulle jag säga. I alla fall någon. Ja, men lite så. Mm. Det är lite speciellt. ja, ja. Faktiskt. Och svensk jagas ska lätt pedofilring det är ovanligt. Ja, ja. Det har aldrig hänt förut och, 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 och det sista gången. Nej, det är mm. inte nu heller. Nej. Och Libanon skakas av sin värsta pedofil, här var i modern historia. Fler än 300 barn misstänkt av våldtagits filmas. Ja, en svensk libanes i 30-årsåldern. Jag tror att det där är mycket mer, eller, mycket mer vanligt förekommande än vad vi kan föreställa oss. Tyvärr. Ja, och jag har ändå ganska livlig föreställningsförmåga alltså och jag har dessutom rotat lite grann i det och så Fy fan, vilken... jag sa ja. det till min, min kära fru förut då att jag undrar hur fan människor kommer att må i det här landet. Och... Ja, det kan man fan fråga sig. Då. Det är en bra den här självbildsrevisionen är liksom... Det är mycket sorgkanter på den i alla fall. Ja, det är... Faktiskt. Det är alltså... mycket mörker där. Mm. Helt klart. Ja. ja, det det många trasiga själar som... Ja, ja. ändå liksom låter de primitiva känslorna styra rakt igenom alltså. Det är helt sjukt alltså. Mm. Ja. Det är ofattbart. Ja, och, och franska uppvisningsflygskvadronen där var... hade blandat flaggorna jag gjort ett... sin tricolor till en rysk tricolor, Det var snällt gjort. Det var schysst gjort tycker jag. Ja, är det, är det, är det inte den franska blåvita röda. Nej de, hade en annan. Nej, nej. nej de har ju alltså samma färger då men olika, i olika ordning. ordning. Ja, och sen det... också så har ju fransmännen de har ju vertikalt och ryssarna har ju sina ränder. Och, sånt här. Mm. och ja, här kommer franska luftar och sprutar ut ryska flaggan över hela marseille simmer. Och då ska man också tänka Marseille alltså den, den alldeles utanför det där främlingslegionen har sitt enda kontor i Frankrike. Det mm. kan ju vara Ja, oh, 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 precis. Det kan det vara. Mm. Oh. Och i Niger dansar ryssarna med jänkarna på Ja. Men det händer ingenting, ingen har tänkt något mm. och det bara sker. Alltså, ja. och, och så dyker Mark Milley upp där och det är frågan om inte Mark Milley aspirerar på en, en skådespelare. Det ja. är frågan om efter det, det ja. ja. Han mm. var ju ganska bra när han var här på Gearsarge där. Mm. Och Magdalena var ombord på båten och såna här grejer. Det var ju så. Mm. Ja, Med försvarsminister och... Mm, mm, mm. Tidigare försvarsministern, amerikanska så. eller stabschefen, generalstabschefen är mm. uh, John Chiefs of Staff, alltså. mm. Mark Milley förklarar att Israels misstag var att de var för långsamma att döda civila. Uh, jag tycker det är fruktansvärt synd om de oskyldiga människorna i Gaza som dör. Men vi får inte glömma att vi i USA dödade många oskyldiga människor i Mosul, Irak och att vi, i USA, dödade 1200 oskyldiga franska civila. Vi förstörde 69 japanska städer inklusive Hiroshima och Nagasaki. Vi dödade människor i enorma mängder, oskyldiga människor som inte har något att göra med deras regering, män, kvinnor och barn. Krig är en fruktansvärd sak. Men, säger han, sen, om det har någon mening, om det har någon moralisk mening, ja i alla fall mening, ekonomisk mening skulle man kunna säga, måste det ha ett positivt syfte, ett ekonomiskt politiskt syfte kanske då. Ja. Och det måste uppnås snabbt och till minsta möjliga kostnad. Och, och, och du måste göra det här väldigt snabbt. Alltså då, då kan det ju vara så att den här... Ja, de här atombomberna kan ju ha haft något med det att göra. Upp, alltså utan atombomberna, i år som Nagasaki, hade det tar med fan inte blivit något kallt krig. Inte på det sättet, det blev i alla fall det helt säkert. Nej, det, det var ju det. Mm. det. Det var ju också, de här, de här tidsaxlarna ser ut hela tiden, vad händer parallellt då? Och så vidare. Det är ju väldigt konstigt den svenska rollen i de här sammanhangen. Ja, Det är det faktiskt. En jag kommer att mm. tänka på när jag ser och det här så det är Madeleine Albright inte? Mm. Det, var det, var, det var det värt. Det var det värt. Ja, exakt. Men Milly skiljer sig helt bra från Det är. Ja, de hon var ingen skådespelerska. Nej, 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 nej. Milly skulle mycket väl kunna vara. Ja. Nästa skådespelare måste vara Jens. Ja. Oh, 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 oh. Det var <här> det. Var så. Fan var garvande och så. Det Ja. <här> Ja, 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 jag, kan inte, jag får inte fram några ord så jag skriver EEEEEEE och så blinkar jag lite. Ja, ja. Kriget börjar inte 1922, eller 2022 säger Jens. Det börjar 2014 alltså när den här lilla Majdan-historien drog igång där. Och hon där Victoria Noland och allt det här Fuck EU och så vidare. Mm. Den lilla kakan. Mm, sen 2014 har vi försett Ukraina med vapen och tränat ukrainska soldater. Kriget startade 2014. Det är alltså Jan, eller Natos generalsekreterare Jens ja, Stoltenberg som säger det. Är ja, inte det är lite konstigt sagt? Det är lite konstigt och det är jävla lustigt med för jag var ute och gick i förrgår med min fru och var förbi grannarna här borta som köper vi av. Och, borta mm. och, betalar en kubik ve och de vet ju mycket väl vad jag står och här hos och tycker. Och de är inte mycket för att argumentera emot mig om man säger sådär. Så så Men de kan inte låta bli det. Så frun i huset där hon, hon eh, drog bland en liten för de kan inte fråga rätt ut. Så det kommer en sån här att den jävla Putin alltså. Ja. Mycket väl medvetna ja. om att det där höll inte jag med om. Det jag ja jag svarade naturligtvis att nej, det håller jag inte med mm. om och det vet du. Och så började vi prata med det. Och då sa jag exakt vad han säger. Det där kriget bara 2014. I mm. åtta år försökte Ryssland och Putin förhandla. Blev blåsta gång på gång med Minskavtal och allting. Mm. Jag men de har till och med erkänt själva att de där jävla avtalen skrev de på för att kunna bygga upp sin armé. Mm. Ja. Men det är alltså Putin och Ryssland som är den aggressiva. Mm. Ja. Ja, jag la fram det ungefär som jag gjorde här nu på lika mm. lång tid och Man de, de säger ju inte så mycket alls. Ja, var det inte så att Svartsäljkov höll på med kittelmanövrar och grejer? Och så? Det var så att Svartsäljkov... Ja. De, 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 de tokbombade de delar av Ukraina där det bodde mycket rysk befolkning. Mm. Ja, nej, men Nu hoppar vi på några maträtter istället. Mm. Xi, Xi Jinping han har varit då i Frankrike hos makaronen och det här är lite lattjo för, för makaronens favoritdessert kallas för rysk kaka, eller russian cake i Frankrike. Den serverades inte under lunchen som Xi Jinping ja. Och det, var på nu här, och det var på grund av namnet. Och Le Figaro hade rapporterat att vid middagen som sammanföll med dagen för Vladimir Putins invigning då ersattes rysk kaka med blåbärspaj. Förstår ni? Ja, på, på grund av det känsliga. Det här är lite intressant. Så här. Ersattes det med rysk kaka, ja blåbärspaj. Inget kommatecken alltså på grund av det känsliga namn, med tanke på det geopolitiska sammanhanget. Rysk, rysk kaka är en mycket populär rätt, då. vanligtvis serverad vid viktiga middagar i Frankrike i mer än 40 år, bestående av mandelkaka och smörkräm. Och Jag lägger till, by the way, alltså. blåbärspaj åts först av tidiga amerikanska nybyggare. Känner ni till några tidiga amerikanska nybyggare? Pocahontas. Ja, men, men precis. Alltså. Ja, visst. Kalmar Nyckel på er, era jävlar. Kalmar Nyckel på er, era hjärtar. Ja, visst. Och, och Senare spreds maträtten till resten av världen. Ja, och, och liknande disär, fot, tillagas fot, i Europa med, med, med blåbär och så drar jag lite punkter där och sådär, det, det är så. Och, och var det inte så att den här flygande Jakob i de här sammanhangen, fick ju då ett tack och adjö och hederslegionen för lång och trogen tjänst när man ändå höll på med maträtt flygande Jakob då alltså. Mm. Vi tog det som ett tack och i alla fall. Ja, det, ser, det såg ut så alltså. Ja, ja, ja. Mm. det är en orskamönden. Men du vet när man kommer ner på de här divisionerna eller tidsdelarna då så nu är det ju otroligt svårt att se liksom att 80-talet är fan med rätt så rejält inpantat. Rätt så ja. Mm. Och Den, man... Det börjar framträda tydligare. Ja, tydligare. börjar man titta då parallellt över det här med telekominfrastrukturen och, och ja, Joe Bidens förehavanden. Och vi gömde ju det ganska snyggt senast där, att vi, vi bråkade lite om det var på ja, 80-talet eller 90-talet och efter murens fall Men det var faktiskt tidigare och det var ju den här Andropov. Men jag kommer tillbaka till det där, för det är väl värt. För Andropov där, han mm. var ju liksom i samband med Reagan där. Och, och sen Reagans val och när han svors in och vad som hände sen och så vidare. Så där. Och det här är ganska roligt för samtidigt som det här det gjorde Sverige sina största ubåtsaffärer någonsin till Aus Australien, just en kronkoloni. då jävlar var det muter inblandat alltså. Det kan jag tala om alltså. Jag kände den kock, eller kände väl den, om man inte dö dött nu den som anställde då före detta militären som hade hand om det där. Det var ju fantastiska grejer. Ja. Vilka... Då, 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 och, Nästan inga summor alls inblandade. Nej, nej, nej. Och Abba stod högt i, i tak då också. Mm. Ja. ja, ja. Nu mm. behöver man i alla fall inte vara kärnfysiker för att se vad som är vad och varför. Och en hint då det är att notera blicken på den här figuren. Ja, Zelenskyj då, har då officiellt avskedat den förre överbefälhavaren Ja, Valerij från militärtjänst för, på grund av hälsoskäl. Ja, eh, ja precis. Silenski ja. har officiellt... Är det lämpligt då att bli ambassadör? Ja, men det Som kan man ju ställa sig dåliga. frågan. Och, och han är ju en sån där... Han, han ser bekant ut nästan för, sådär. Ta av dig glasögonen, Nej... Ja. Och, och, jag jag tror det, det, det är Clark Kent-glasögon. Ja, ja, han, han, han ser ut som en sån typ som inte säljer sig för fem öre. Man liksom. måste ha riktigt jävla mycket betalt om man ska sälja sig. Jag har det, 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 det svårt att se faktiskt. Är, han ser bestämd ut när, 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 när han sätter den, den sidan. till. Det sa jag för första bilden. Alltså, den där är, är liksom... Och man skulle kunna tänka sig, om inte Ukraina skulle vinna kriget då, då mot all förmodan mm. naturligtvis, då, ja, så är det ju så här att det kommer bli någon form av ja, vad ska man säga, förvaltningsassistans eller förvaltningsregim i Ukraina under en lång, ganska lång övergångsperiod. Och de ska ha mat föredöme och sådana grejer. Och kan ju, ni, känner, ni känner till det där helt enkelt. Mm. Och, och då är det ju fortfarande så att den ukrainska polisen kanske inte verkar sådär supertillräcklig i alla alla avseenden i alla fall. Nej, eller mm. men, men den ukrainska militären som finns kvar då. Det finns ju kanske skälar kvar där i som... Ja, faktiskt. Kanske, kan ha, de kanske inte de bästa först. Nej, men det känns ju mest som man har... Ah, ah, alltså, det, det känns ju mest som det knäckt där. Och man kanske har sparat på den reguljära sidan av någon anledning. Skulle det, kunna vara mm, det skulle kunna vara så ja. Och är det någon de lyssnar på så är det en person där. Och... Det kan man nog utgå ifrån. Och ja. Man kan också tänka om du ställer han jämte i Lenski, och så frågar jag vem utav de två kan tänkas vara den som bestämmer? Ja <laughs> det kan man fråga sig. <laughs> ja, men om det kommer till mellan de två, vem kommer att bestämma? Då? Ja men det kan man säga. Mm, ja, visst. Kan man och då kan man ju säga så då är det ju praktiskt att ha han på politiskt neutral mark på en ambassad i England. Mm. Och han han, han kommer ju med lätthet få de reguljära enheterna att uppträda på det, på det sätt som den ditresta förvaltningen önskar. Jag misstänker att folk skulle kunna val och hålla honom, det tror jag också, precis mm. ja Faktiskt. Och, på ja. och, och när han funderar på Legoknäktar då ser han ut sådär tror jag. Mm. Ungefär, mm. Och sen har han väl haft, och det kan man väl säga så här att uh, han är nog inte annorlunda än vad till exempel Milly förefaller var numera. Ja, när det gäller det här, du måste ju spela det är spelet. Alltså. Han har nog mm. inga problem att sätta på sig en mössa med sånt där något jävla märke på. Liksom. Det är nog de lilla alltså, ja. det lilla uppoffringen. Dra en Ja, gött. Precis. Alltså. Nej, det har han nog mer större, nej Nej, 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 nej. Det tror jag inte. Ja. Och, och som sagt, eh, ja, när han tänker på legoknektar då kan han nog, ja, nog Se som lite bister tror jag faktiskt. Ja alltså är du fokus för den, för den tanken och blicken då ska du nog fan ta och skärpa till dig Ja det, det kan vara det kan, så. Alltså. Det kan bli tjurigt. Mm. Och så kommer det en konstig artikel här alltså. Lågt förtroende för svenska medier bland svenskar med utländsk bakgrund som bor i utsatta områden. Mm. Tänka sig alltså vad konstigt! Och, och, mm. Ja, här, och här kommer något konstigt. Alltså, för Det dyker upp en, en, ett, namn. ett namn där. Alltså. Och, och, ja, Aga heter hon. Och, Julia Aga, hon är VD för svenska arabspråkiska nyhetskanalen Alkompis. Ja, hon tror att många med utländsk bakgrund upplever den svenska rapporteringen som kylig. Mm. Ja, vi kommer tillbaka till det. Vi kan titta på någon som också heter Aga och de kanske är släkt. Um, mm. Namnet Aga klingar bekant säger jag fast hon heter ju Darina då den som jag tänker på och tidigare pressekreterare vid Statsrådsregeringen har jobbat på Europeiska äh, unionen där alltså och pressekreterare för LO i Sverige och tidigare pressekreterare vid utrikesdepartementet och det tidigare politisk sekreterare hos äh, ja, Magdalena Andersson. Ja. Eller, ja, det, det. Och, och Tidigare vicepresident för Unga Europeiska Socialister och eh, tidigare internationell sekreterare vid SSU och tidigare politisk sekreterare vid Haninge kommun. Ja. Just det, ja. Hon känner ju Robert ja, Nord. Och han var ju ihop på den tiden med Sara Skyttedal. Ja. Lite värde. Mm. Och, och inblandade i det där var också Anders Lindberg på Aftonbladet. Ja. Det är ju konstigt. Ja. Och, och det var ju Roberts vidlyftigheter då som fick Sara att lämna. Men, men till saken hör väl att Sara hade väl själv lite vidlyftigheter. Inte bara i eh, så att säga det hon själv har redovisat som... ja. Så sägs det ju. Snacket går. Ja, precis. Alltså, det, det är lite alltså, olika där. Det är inte offentligt ja. ja, Nej, det var ju massa såna här grejer. Alltså, jättekonstigt. Och Darina hängde ihop med en tjej som heter Hiba. Ja, och Nu ska jag inte säga efternamnet, för hon har inte sett det sen dess. Alltså. Men, men det här var ju väldigt konstigt. Och jag, ja, jag pratade en del med dem, Hiba och Darina. Mm. Okay. Och jag skulle säga att... De tyckte inte som Robert och Anders alltid. Jo, det gjorde inte. Inte de efter det. att ha pratat med dig framförallt. Då kan man säga att de var det mycket mer frispråkiga. Det var för ja. det. De kanske tyckte likadant inte men det sa de ingenting om. Mm, ja. Ja. Det är ju konstigt. svenska med utländsk bakgrund som bor i utsatta områden har betydligt lägre förtroende för hur svenska nyhetsmedier rapporterar om kriget i Gaza än vad resten av befolkningen har. Det visar en undersökning från veckan Research. I en enkät säger 21 procent i gruppen ja, har ganska stort eller mycket stort förtroende för svenska nyhetsmediers förmåga att rapportera korrekt och opartiskt om kriget mellan Israel och Hamas i Gaza. I resten av Sverige motsvarande siffra 43 procent. Mm. 48% av de med utländsk bakgrund i utsatta områden har lite förtroende för svenska medier. Mm. Jämfört med 26% i resten av befolkningen. Det är ju jättekonstigt det här. och procent 43% av ganska stort eller mycket. Det är ganska lågt egentligen med tanke på de historiska förtroendesiffror vi har haft. Det går ju åt det hållet. Vi är i en tid då det pågår desinformation om globala konflikter. Och för första gången i våra liv så är vi det. i den tiden. Ja, och, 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 det, jag fattar inte det hur det kommer sig att våra medier desinformerar sina läsare. Att de inte har koll på dem. Alltså det, det har de ju överallt det är de är annars på jorden. Ja, just ja, så är det. Mm. Och, utan det. Det är inflödet av utländska medier som gör att det här blir ett problem alltså för svenska medier. Eh, ja, det kan man säga att det, det kan man ju säga att det är. Mm. Mm. Det har blivit så åtminstone av någon anledning. Om de alltid sa samma sak som utländska medier, då skulle det bli konstigt. har mm. du. Ja, jag vet inte. Vi ser desinformation som kommer från tada, Ryssland och även andra aktörer både i och utanför Sverige som jobbar mot den svenska sammanhållningen. Ja, ja men det är ju inte så svårt att jobba mot den. eller Behöver man inte, den, den finns inte. Man måste la finna den först ja. Ja, även i inställning till mediernas rapportering om krig i Ukraina är förtroende för medierapporteringen lägre i gruppen. Likaså för svenska nyhetsmedier i större, största allmänhet, även om skillnaden där är inte är lika stor som när det gäller Gaza. Ja. Det här kan få allvarliga konsekvenser och, klass och klyftorna kan utnyttjas av andra. Därför måste vi, alltså journalister, politiker och civilsamhälle och myndigheter samarbeta för att täppa till förtroendeglappet säger Ahmed Abdirahman. Eh, Julia Agha då? Ja, Vd för svenska rapspråkiga nyhetskanalen Allkompis tror att många med utländsk bakgrund upplever den svenska rapporteringen som kylig. Man förväntar sig kanske att medierna ska reflektera den här känslan som människor har. Många internationella medier som ibland är regimstyrda och inte följer samma svenska pressetik har ett mer känslosamt och sensationellt innehåll, säger hon. Ja, det handlar också om vilka röster som redaktionerna väljer att lyfta menar Julia Aga. Många upplever att alla perspektiv som inte finns i mediernas rapportering att den är orättvis och att hela kontexten om konflikten inte finns med säger hon. Vi jobbar på samma sätt som andra svenska medier, men, men vi är närmare vår målgrupp. Många läsare är personligt drabbade av kriget. Och vi har till exempel i högre utsträckning varit på demonstrationer och ställt frågor. Ja, det kan ju vara så här. Jag ska jag bara skicka från höften lite grann? Om du och jag var elaka despoter, du heter Xi och jag Putin, eller tvärtom om du vill. Ja, sådär. Okej, men jag var Ja. Sådär och så skulle vi, hade vi problem med, med liksom själva lednings eller styrelserummet hos vår motståndare. Vi måste liksom, ja, vi måste komma åt det. Men vi kom åt ett par personer då, en i valberedningen och sen en ordförande och såna grejer. Ja. Och, och, och sen så, då måste vi liksom börja fiska i resten av huset alltså helt enkelt. Underliggande organisationer. Ja. Då måste vi nog börja se till att de trummar ut det som måste trummas ut alltså. Uh, vi måste ta reda på saker om de här människorna i resten av kåken och uh, antingen utsätta dem för tryck eller uh, ge dem oemotståndliga erbjudanden och sådana här grejer. Prestelser. Mm. Det också. Mm. Ja. ja, det är speciellt nu, det får man nog säga. Och sen la jag upp en liten skateboardbild där, eller film. Ja, ja. ja och, och då var det... Jag har faktiskt sett henne för. Ja, ja. Och, och, och hon är jätteduktig. Sådär. Ja, det kan man säga det. Ja, och, och, och ja, det ser så... Ja, jävla flow alltså sådär. Ja, ja, ja. Harry. Hon ser ut att anstränga sig det Ser ut som hon är från jävla men... Ball, ball, ja. ja, men så. otroligt. Det är skön feeling det där alltså. Mm. Och för oss som har åkt mycket skateboard så är det jätteroligt att se sådär där. Jag är ja. inte en utan, mm. dem, jag har aldrig åkt skateboard. Så. Ja. Däremot så får vi en, det är en här, så, ja, skitsamma vad hon heter, och en, bara en enda kommentar. Fejk. Ja. Ja. Mm. Och det blev det reaktioner ja, ja det blev Aha. det. Och bra reaktioner, bra svar. Liksom, och så. Ja. Och min tanke är liksom också att snälla du som bara tittar på något sånt här och bara faken här. Ja. Tänk på att du skapar din egen upplevelse av verkligheten. Ja. Tänk på det. Det kan man säga. Mm. Ja, och sen kom den en gammal båt som jag känner till väl. Jag har någon tavla här på den här båten som den här bredvid. Också, så. Så. Och jag, jag, jag... Du har kort på den också. Ja, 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 ja. Jag mm. har och, och, ja, till och med så långt en gång så i något sånt här tillfälle skulle både jag och min bror vara med tillsammans med hans som de bestämde då. Ja. Då var ni nöjda och glada kan jag tänka mig. Ja, vi, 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 ja, och, ja. Ja, det, gamla, det, det, ja, vi var tillräckligt gamla för att officera i alla fall. Ja, ja, man såg det. Det var men, inga Nej, nej det står en man längst bak, det är han som bestämmer, befälhavaren. Mm. Sen så står det en man framför den här överbyggnaden. Då. Ja, och det är han som är chef och så står det en längst fram. Då. Mm. Och då skulle vi stå, då, var de två längst fram. Jag skulle stå eh, i mitten, alltså, så kan man säga. Mm. Men, men det snirklar vi oss raskt ur. Men jag har åkt rätt många gånger på den där båten i alla fall. Ja, dock inte i jättehögtidliga sammanhang. Mm. Uh, nej, men jag, och så jag har jag stått och tittat på den många gånger vid sina statsbesök också. Iklädd björnskinsmössa och sådana här grejer. Men det har ni sett bilder på också. Uh, ja, du har det haft det så i ditt liv Ja, uh, Det vet jag inte om man ska säga. Jo, det, det har jag. Men ja, uh, så det var lite olika grejer helt enkelt. Mm. Och, ja. <laughs> ja. Och, och Kirsten har en lite grej, läcker grej här, så här. Jag ställde mig frå frågor till min pappa när jag var i tonåren varför vi har kungahus som bara kostar en massa. Svaret var det är bra PR för Sverige och att pengarna kommer in från annat håll. Och Hon tyckte det svaret var mycket konstigt. Ja, jag får hålla med henne. Men det är ju alltid den frågan varför har vi kungahus? Det är, ja. för för, för Sverige. det är vad vi får lära oss men det verkar inte alls ja. så bra. Alltså. Nej. Äh. Gustav III var en lite annan sorts kung där i alla fall. Ja. Var och han bra. var emot franska revolutionen och den var ju kapad på, innan den började. Alltså. Ja. Ja. Och det var kung Leopold av Österrike också och båda mördades inom några veckor. Och Axel von Fersen var också emot det och han lynchades i Stockholm. Och... Ja. Ja, vet jag vet ja. inte. Mm, det är jättekonstigt allt det här. Mm. Mm. Ja. Faktiskt. Mm. Vasa orden ja. Han ja, är gammal den där. Ja. Mm. Det är den. Ja. ja. Det där är mycket speciella grejer som dyker upp. här nu verkar Det verkar gå igen allting. Mm. Och eh, NOAA, det amerikanska väderinstitutet varnar för allvarliga geomagnetiska stormar som de gjorde med start idag då på eftermiddagen. Eh, åtminstone fem coronamassutkastningar eh, ser mer på väg och eh, kommer att påverka jorden. Och ja, vem upptäckte det där? när med coronan egentligen? Kommer ihåg det, var det? Jag kommer ihåg att han var svensk i alla fall. E e Edlin hette han. Mm -hmm. Ja, det tror jag han heter. Mm. Okay. Mm. Berätta om det här viruset också. Det. Mm. Ja jag vet inte. Det, det kan ju bli väldigt konstigt i alla fall. Och, och, ja. De kommer kapp varandra och samlas. De nog olika fort nämligen. Ja. Ljusets hastighet varierar väldigt starkt. Ja. Och, och stora elektroniska störningar och störa GPS och satellitsystem. Det är som på beställning där. Kan man säga, det kan man verkligen ja. så. 2003 var den senaste solstormen som nådde G5 alltså. 5G alltså. Mm. På skalan. <laughs> <laughs> det drabbade gången. omkring 50 000 hushåll i Malmö och delar av Mellansverige med att strömma brott ja. ja, det var därför de fick ja. det. Ja. Mm. ja, jag vet inte alltså. Och, och sen kommer en jättekonstig artikel alltså. Den är, är lika konstig som den där Svenska Dagbladet alltså. Och, och det står rubriken i, i, dagens, eller i Aftonbladet, det är så här, Forskarnas dom. Femi-dystopisk framtid på väg. Mm. Men ja. det är bara de närmsta fem åren tydligen. Ja, men alltså det, det är som jag säger, någonting jävlade mig, så alltså, sprack någonting i fogmassan här alltså. Mm. Det är någonting i det här som sket sig big time nu alltså. Och, och Det är att en majoritet av världens ledande klimatforskare tror att vi når 2,5 grader det här århundradet. Många tror det blir värre än så. Det visar en ny stor enkät som The Guardian har tagit fram. Eh, ja, där forskare uttrycker oro för stora samhällsstörningar inom de närmaste fem åren. Ja, det är ju idag på eftermiddag, säger de ju. Så det kan man ju säga. Mm. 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 Eh, men det, solen hör inte dit, den går inte in i den här ekvationen va? Inte riktigt men den borde ha med det att göra i alla fall. Tycker jag. Det kan man verkligen tycka. Ja. Givet ja. impacten den har på vårt system. Ja men så alltså. Ja, äh, får ja, det, eller? Och, och om det är klockan 17 eller klockan 5 eller om det är klockan 15 det vill säga 3 det vet vi inte men det kommer nog. Det kanske det gör i alla fall. Mm. Men, men kraftdagen från världens kom, styrande kommer förstås att det och skälen till detta finns i en punkt i vår pannlob. Ja, snabb version då. Att en ny undersökning från The Guardian visar att majoriteten av världens ledande klimatforskare förväntar sig att det kommer att gå upp 2,5 grader på det här året. År. Mm. Och, och 42 procent av forskarna tror att uppvärmningen kommer att överstiga 3 grader. vilket kan resultera i katastrof! Samhällsstörningar och massmigration. Mass alltså. Ja, ja. Ja, trots detta misslyckas världens ledare med att vidta kraftfulla handlingar, delvis på grund av människans inbyggda kortsiktighet och oförmåga att förhålla sig till framtiden. Och Den här sammanfattningen är gjord med stöd av AI-verktyg från OpenAI och kvalitetssäkrad av ingen mindre än Aftonbladet. Och, och, och Man kan till och med läsa om deras AI-policy. Ja, och, och, Det är en förödande enkät The Guardian presenterar. Hundratals av världens ledande klimatforskare förväntar sig att de globala temperaturer kommer att stiga till minst 2,5 grader över Ja, för industriella nivåer det här ja, århundradet. Men har det inte varit varmare tidigare någon gång? Då? Varför smälte isen på inlandsisen? För? Jag vet inte. En värre i alla fall. 42 procent av de här forskisarna de tror att uppvärmningen kommer att överstiga 3 grader. Endast 6 procent tror att vi klarar en och en halv grad. Det är ingen som tror på det där alltså. Nä. Ja, framförallt allt så tror de. Ja, varför vet ingen? De bara tror och tror och tror och de har fan inte trott rätt en enda gång under hela mitt liv. Men ska jorden investera triljarder eller triljonger ja, eller, eller kvadriljoner? För att göra någonting som inte, ja precis kanske jag vet inte. Mm. Kvintiljon, jag vet inte men ja, ska vi göra det utan att veta om det ger resultat? Ja bara vi tror så blir allting bra. Ja men räcker det inte bara att sätta sig ner och tro en massa saker då? Ja, visst. Men det Om alla sätt. sig ner och bara tror så löser sig allting. Ja, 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 Allt ja. vi behöver göra är att sitta still och tro. Ja. The Guardian kontaktade 843 av de forskare och redaktörer som varit inblandade i IPCC-rapporter sedan 2018. Nästan hälften, 380, svarade. Okej, okay? det börjar bli ganska lite statistiskt underlag, 380 personer. Varav... Inte, ja. Men du, hörru, allvarligt talat, hur många av de här 380 tror du ja, de här forskarna och alltså, redaktörerna eh, är beroende av de här bidragen de får eh, för sin verksamhet? Drygt 380. Ja, drygt 380. Ja, <laughs> det är några och, och de som, de, de som inte, Du menar alltså att de som inte svarade på det här de visste att de hade ägnat sig åt förskingring och trolöshet mot huvudman med pengarna. Det är därför Det är de inte vill svara. Ja. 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 Jag skulle säga att jag tror, inte, jag tror inte att 843 kontaktade och så 380 svarar. Ja. Jag tror inte att den där större delen, då. Ja. Den, ö, den övervägande hälften alltså. Ja. Jag tror att de börjar bli medvetna och vill helt enkelt inte skämma ut sig. Nej. Det kan nog fan vara så. Mm. Jag tror det är många i klimatsäkten som börjar dra öronen åt sig. Det tror jag också. mig det det, ja, ja. är så jävla dumt och genomskinligt nu så. Ja. Ja, ja. ja, jag tror vi är på väg mot stora samhällsstörningar inom de närmsta åren. Säger Greta Peci, professor i marinekologi vid University of Tasmania till The Guardian, myndigheterna kommer att överväldigas av de, den ena extrema händelsen efter den andra. Matproduktionen kommer att störas. Jag kunde inte känna större förtvivlan över framtiden än vad jag gör. Hon alltså, har klimatångest alltså. Ja. Eh, professor Leticia Kotrim da eh, vid, vid, vid State University of Rio de Janeiro och säger jag är extremt orolig för kostnaderna i mänskliga liv. Vad innebär då en framtid med tre grader? Jag förmodligen att det skulle förvandla Amazonas till en savann och på sikt leda till total smältning av istäckena på Grönland och i västra Antarktis och göra fler platser på jorden i princip obeboliga. Hunger skulle breda ut sig, samhällssystemen som vi idag känner till dem skulle vara hotade och det tror jag de är ändå, men jag tror det beror på någonting annat, jag tror det beror på den här mekaniken. Ja. Ja mm. Men det kan ju vara fel. Mm. Ja, Massmigration, svält och de konflikter som följer på detta är vad som i så fall väntar. Och annars gör det inte det, den här skuldmättnaden spelar ingen roll, för den finns inte. Nej. Finns det inte så spelar den mm. Och att den har varit så säga momentet, bakom, ja, momentumet bakom all politisk utveckling. Ja. Ja, i sen det har funnits helt enkelt det här systemet mm. ja. Det, det har Politik, hel... Politiska systemet skapades för att dölja monetärmekanik, så kan man säga. Så kan man säga rakt av ja. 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 Problemet är bara att scenarierna och även scenarier med, med större uppvärmning än så är underrepresenterade i forskningen. Studier har visat hur, vi, i, hur IPCC i sina senaste rapporter har fokuserat mest på scenarier med en uppvärmning under två grader. Eh, vilket förstås är problematiskt eftersom en uppvärmning över två grader just nu är betydligt mer sannolik. Men då vet vi alltså inte, de alltså, har inte ens kollat vad som händer då, eller försökt göra modeller för det. Det verkar inte så. Det var ju jättekonstigt att de struntade i det. Eh? <laughs> Vi är förvånade. Ja det är vi faktiskt. Ja. ja. Vi vet alltså... De vi... kanske tänker alltså att när vi går över det så dör vi allihopa. Då dör allihopa ja precis. Alltså. Och, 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 och därför ja, kommer man ut till slutsatsen att vi vet alltså minst om det som betyder mest. Och, och redan där tycker man ju vid den sentensen att folk skulle liksom... men vad är det här för jävla rappakalja? Mm, Men man tycker. Jag. Ja. Man kan också dra det till... Uh, vi vet minst om det som betyder mest. Ja, vad betyder mest för samhällets utveckling mm. i det yttre? Liksom, mm. I mekaniken. Mm. Det som betyder allra mest är individens utveckling, givetvis. Det, det är aktion. Men i samhällsbygget, i mekaniken. Ja. Vad betyder mest och vad vet vi minst om? Ja, vad sägs om det ekonomiska systemet? Vad förvånad alla blev nu? Ja, men lite så, va? Mm. Ja. ja. Men genomtänkt hantering av risker kräver att vi beaktar både milda och fruktansvärda konsekvenser. Vi har en brandförsäkring på huset inte för att vi tror att det kommer börja brinna imorgon utan för att vi inser att det är en risk, även om den är liten. Men när det gäller klimatet är vår riskmedvetenhet plågsamt eftersatt. Ja... det är ja, vi helt enkelt det, i majoritet det, det, att vi kan inte göra så jävla mycket åt klimatet så vi skiter i det. Ja, jag vet många, det kan ju vara så. Alltså. Ja, tvärtom, Miljön däremot. Ja, den som lyfter problemen med vår bristande framförhållning och riskförståelse blir ofta tvärtom förlöjningar som domedagsprofet och olyckskorp. Och, och, jag vet inte riktigt det här med att vi i Sverige ska investera så mycket och göra grön omställning och elbilar och vindkraftverk och alla andra sådana här stora succéer. Mm. Och att vi ska svälta fram till dess att vi svälter ihjäl. Till exempel och så. Mm. Samtidigt som eh, tillgångsfördelningen på Ja, materiella tillgångsfördelningen på något vis verkar förskjutas i samband med det. Skävar, skävar mer mer. det verkar precis som Men att vi ska väl dö i gäldstugor? Ja, och allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Mm, det är som Men då, det går liksom in i det här på något vis. ja ja och vad det här beror det är så på... är inte stort att sätta den här artikeln i andra sammanhang klimat. klimat där, ja. Risk, ja. Vad det här beror på då eller detta beror på är helt enkelt att analysera men en del av det kan härledas till vår oförmåga till långsiktigt tänkande. Kortsiktigheten finns inbyggd i vårt DNA. Vi anpassar oss till de rådande omständigheterna. Ja, det, och det kan man väl visst viss förståelse för lever man inte idag så lever man inte imorgon. Så, så en viss, en viss kortsiktig prioritetsordning måste det finnas. Vi anpassar oss till de rådande omständigheterna. Så politiska ledare älskar att prata om kommande generationer, men planerna för de här trumfas ofta av plånboksfrågor kopplade till nästa val. Men, men det, man kan väl nästan någonstans säga så här. Okej okay då, men, men vi säger att vi gör. Vi, vi gör allt vad vi kan för att uppnå 2 målet. Allt gör vi. Mm. Ingen äter nåt och ingen gör någonting Alltså ja, och, vi är... låter så. Och, och vad händer då egentligen med, med, med klimatet på jorden? Det räddas. Det gör det, då? Ja, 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 katten, ja. ja men katten... Eller hur? Det, det är lite så här speciellt. Ja, något. Ja. Någon. Ja. Och vi har förtvivlat svårt att hålla oss till framtiden, vi bryr oss för lite. Alltså. När vi tänker på oss själva visar skanningar som gjorts med magnetröntgenkamera aktiveras vanligen den region i hjärnan som kallas mediala prefrontala cortex. När vi däremot tänker på andra människor minskar den aktiviteten i samma region. Och ju mindre vi känner att vi har gemensamt med de människor du tänker på, desto lägre aktivitet Ja, det, det, men det märkliga är att samma sak händer när vi tänker på våra framtida jag. Studier pekar på att, eller mot att eh, när du föreställer dig själv i framtiden slutar prefrontala cortex agera som om du tänker på dig själv utan istället eh, tänker på någon annan. Vår gärna beter sig som eh, ja, om vårt framtida jag eh, är någon vi inte känner särskilt väl och som vi faktiskt inte bryr oss så mycket om. Ja, men för att veta mm. vad man är så bör man veta vad man har varit. Då kanske självbetraktelsen är, den är ju svår att göra kontra framtiden. Den kan man så, liksom bara göra bakåt. Och, och när man ska titta på självbilden så är ju det så att säga, hur såg självet ut då? Ja, självbilden alltså, självet. Mm. Där. Hur såg den ut, den här ögonblicksbilden? av skälen i tiden. Hur såg den ut? Hur var jag när jag var 40 år? Till exempel. Mm. Och så vidare. Hur resonerade jag? Hur var jag känslomässigt disponerad? Hur såg min prioritetsordning ut? Oh, oh. Varför trodde jag det jag trodde? Mm. Varför siktade jag på det och siktade? Mm. Var så. kom det ifrån? Ja, precis. Alltså, det här är ju lite konstigt alltså. Och, och ja, man tänker på någon annan. Ja. Och, vår hjärna beter sig som vår vårt framtida jag är någon vi inte känner. Alltså. och, och ja, Särskilt väl och eh, som vi faktiskt inte bryr oss så mycket om. Ja, men man kan väl säga så här, vadå inte känner? Så är det någon annan som vet? Vad, eller är det någon som vet egentligen hur man kommer uppleva eller vad man upplever för känslor framgent? Det är väldigt svårt att säga på det sättet. Det är nästan idiotiskt resonemang på det viset. Alltså. Ja, men lik förbannat är det riktigt nödvändigt för att man måste veta vad man har varit, varför man har gjort som man har gjort, varför man har känt, man har känt och utifrån vilka känslogrunder och värderingar som man har agerat i det här. Om mm. ja, ja. man nu inte är helt 100% perfekt nöjd och glad med allt som det är. Och, och, det och allting som någonsin har varit. Ja, ja exakt. Mm. Men det finns nog det... inga sådana. Helt Inte så... Nej, de är ovanliga man tror. <laughs> i fall. Ja, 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 ja. Ja. Det korta perspektivet kommer att fortsätta vara det dominerande. Det är också anledningen till att mänskligheten kommer att skjuta upp alla kraftfulla åtgärder till dess att klimatkrisen står i hallen och knackar på den egna dörren. Och där kommer den plötsligt att vara, fortare än någon kunde föreställa sig. Ja... Uh, är det så att den här klimatkrisen är så farlig så är det lika förbannat så att inte så många kommer frivilligt ta liv av sig för att är, rädda det nog... planeten. Eller andra människor. Så fungerar det inte. Nej. Nej. Det är och, och, och frågan är ju alltså om Kina, Kina satsar på att ta liv av sig och Indien satsar på att ta liv av sig. Mm. Ur det perspektivet. Eller vad gör de? För det spelar ju en lite större roll än vad svenska befolkningen ja, gör. Ja, eftersom du tar då Kina och Indien nu är uppe i 2,5 miljard människor. Här är vi 10 miljoner människor. Det är. Ja. Ja, det är, är görs, det är no klimatpåverkan. Det är någonting i det här som gör att logiken haltar betänkligt alltså. Ja. ja. Märkligt. Ja. Och... Ja, jag vet, vad ska man säga om det här? Katten är i lådan säger jag då. Anderssons känga till Liberalerna och korv alltså, säger, Nu säger vakthunden miau. S-ledaren alltså, Magdalena Andersson har delat en rejäl känga till Johan Persson, alltså regeringen och Sverigedemokraterna när hon talar på Vänsterpartiets kongress på torsdagen. Tänk att hon får tala på, på Vänsterpartiets olika mm, sammankomster mm. utan att bli antisemitisk konstigt. Det är för mm. att man kanske ja. inte pratar så mycket om monetärmekanik. Och Men det kan vara det, det kan man tro faktiskt. Man I ett klipp som Expressen har publicerat säger hon att Liberalernas Johan Persson, korven, Ja, lovade att vara den liberala vakthunden mot SD-regeringen. Men vad säger vakthunden när ännu ett SD-förslag ska bli verklighet? Jag har kommit fram till en sak, mjau Andersson och möts av skratt och applåder. Ja. När den politiska sandlådan blev till en kattlåda. Ja men lite så va. Det lägger man där mm. katterna skiter brukar man ju säga annars. Men, ja. mm. och det är där de står hela jävla hugen i kattlådan. Ja. Och försöker skälla på varandra men det är liksom, som hon säger det kommer som piton. Ja. Och det vi visar sig nu konstigt nog alltså att, att eh, det här med Apple alltså. Uh, Tim Cook tog över efter grundaren Steve Jobs då är 11. Och, och mm. sen är det ingenting om efterträdaren på något vis. Och, och hela tiden med enda jävla minut har de tjafsat med Ericsson. Från dag ett, typ? Mm. Ja, från dag ett, typ. Mm. Kan Apple vara liksom... Som Huawei? Ja, man kan ha likheter, man vet om det. Ja, precis, alltså. man kan ju. Trycka, kan det här vara skapat från att motverka staten och deras kontroll över ja, de här grejerna? Telekom? Kan det vara det? Det, det kan ja. ju vara det, men man vet ju inte, från de säger ju ingenting. Ja. Det är Ja. Man kan säga om det inte är det så ligger vi fan lite brunt i. Ja, det kan man säga. Mm. Det kan man säga. Jaha, och Jennifer Granholm. Ja. Institutionaliserad korruption betyder att det är utbrett. Ja. ja, men det är ju några veckor sedan det där var. Ja, jag såg, var... det. Ja, jag såg ja, det också. Jag det. Ja, för mig vi det uppe det också. Eller mm. alltså, om du var uppe det själv. Ja. Ja, visst. Ja. Och en sak jag noterar, jag, jag har nog aldrig sett en människa med så jävla arga ögonbryn som hon har. Det står som två V på henne. Ja lite grann. Utan alltså. att hon är arg alltså. Oldelius har lagt in lite om Guldbron och med drakar och, och så vidare. Mm. Sunt Sos visdomsord. Och, ja. Bygga en bro för sin fiende. Alla vet vad som händer om du tränger en råtta i ett hörn. Men då anfaller den till slut. Mm. Men samtidigt så kan vi inte ha den här råttan fortsätta leva och bete sig som de har gjort. Tror jag, också Ja, faktiskt. Och Sida är naturligtvis väldigt oväntat på tapeten. Det är sånt man... Ja. ja. vi är slågna det häpnad naturligtvis. Ja, men det blir ju lite så alltså. Faktiskt. Misstänkt mutskandal skakar sida ofantligt. Oh mm. ja, är, är det någon enda krona som har passerat i sidan som inte kan ses som en mut om av något slag? Ja, jag maten. vet inte. Alltså, då... kan, nej, vet en misstänkt korruptionskris skapar just nu biståndsmyndigheten. Mm. Ja, men större, stora muter, alltså grova bedrägerier. Han drar mycket pengar säger statsåklagare Thomas Forsberg. Var går gränsen mellan mycket och lågom och lite pengar? Jag vet inte. Mm. Ja det där är ju väldigt konstigt. Tror du vi kommer få höra ja. mer om det? Ja det är jag helt säker på faktiskt. Det är du? Ja det är jag helt säker på. Ja, jag var lite osäker själv. Ja och så kommer vi till Stormy, Stormy Daniels då igen alltså. Hon har alltså erkänt att hon fått pengar av Donald Trump och, och bolagen då, och hon förnekar att hon har haft en sexuell relation med Donald Trump. Och det har hon däremot haft med Michael Cohen då som har betalat de här hyrspengarna. och mm. de har ju då tagits upp som ja, arvode. Men det är ju till, De har betalats till hans advokatfirma som han jobbar på då. Mm. Och det har tagits upp alltså som arvode till advokaten. Mm. Och igen som sagt det är, det är inget olagligt att betala hyschpengar till. Nej precis alltså. Det, det är ju mm. jävla, jävla udda rättegång. Ja. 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 Den är vad ska man säga optisk. Mm. Nej, jag vet inte vad man ska säga om det här egentligen alltså. Man kan säga att det här är material för folkdomstolen den globala. Mm, det kan man säga. Mm. Det kan man säga. alltså. Ja. Speciellt alltså. Mm. Och tror du inte det dök upp ett det här för första gången också på länge? Mm -hmm. ja. Jag tror vi tar en liten blockering på den här jämma. Det kan vi passa Jag på. Bara... Nej, Jag kommentar, Nej, kommentar längre ner. Där, så. Mm. Ja. Ja, de har ju varit vi har förskonade rätt länge. från dem där. Alltså. Det har varit lugnt med troll. Mm. Ja, ja. så ser de fan inte mycket. Och, och Det verkar ju precis som att... Ja, nu, nu gick det bra här. En domstol säger ja till Trumps överklagande angående Fanny Willis och hennes där med, med den här äh, åklagarkompisen där. <laughs> Kompisen? Nej, eller fall. Ja, det var ja, Hon den där... är åklagare och ja, den där... ja, ja. hennes lover var ju med. Ja, ja, ja. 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 Och det här sker alltså samtidigt som det kommer fram i Wisconsin att det har liksom varit röstfusk. Både med när det gäller rösträkningsmaskinerna och valsedlarna. Ja, vilket, det kom, det kom, vilket, vilket i sin tur implicit leder till att eftersom man har samma system i många delstater, måste alla de räknas om. Mm. Mm. Och sen var det något med Dominion också där och... Ja, mjukvaran till exempel. Ja, och, och, och samma som med Smartmatic då. Mm. Ja exakt. Så. Ja. Det där, är det... Ligger på, det där ligger och jäser för att komma när det ska. Jag? Ja precis mm. alltså. Så och det verkar ju väldigt eh, speciellt det här nu. Mm. Men det innebär kontentan och det här blir väl troligtvis att den här rättegången mm. inte kommer att ske. Det kommer inte att ske någonting med den, med just det här. Ah, ja. Det, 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 i alla fall. Ah. det är inte riktigt klart där men det, det är väl stalltipset. Mm. Och, och Biden han börjar köra hårt med Israel och säga att det blir inga vapen och, och, och så vidare. Och, Netanya. och han svarar liksom. Det spelar ingen roll liksom. Nej. Han gör affärer med Turkiet eller även om kan säga. det verkar ju vara som att båda två är klart för sig att den djupa staten är det gemensamma problemet och resten är spel för gallerierna. Ja, så kan han nog säga det. Ja. Mm. Ja. ja, det verkar ju som det faktiskt. Mm. Ja, ja, vad ska man säga det? Sen kommer det genotypiska frågor här. Och Det är en svensk sak. Då. Det är Två norska tvillingar som tävlar för mm. Sverige. Mm. Men det, det, det skjuter nog lite väl högt över det största allmänheten Ja, långt över gränsen. Ja. Mm. Mm. Men, men vem vet? Det är väl nu som, som det alltid har varit. Mycket av det som händer nu Mm. kommer att framstå ännu klarare om ett år, om två år. Om tre ja år. men så ja. Mm, precis. <laughs> ja visst. Och då flaggar vi lite tjusigt för det så här som vi alltid har gjort. Mm. <laughs> det här med fenotypiskt. Ja. Genotypiskt menar jag. Men ja. Genotypiskt. Ja. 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 Och Nordkorea har uttryckt intresse att gå med i Brics. Ja, det tror fan det. Ja. då De kanske vill tala lite om produktionskapacitetssökningar och minskningar. Ja. Kanske det, kanske. Det vet man aldrig. Mm. Det gör man faktiskt inte. De verkar ju ha en schysst produktionskapacitet i det landet ändå, trots att det ja. verkar så ja, Skickar man 8000 container containrar med granater till, ja, men då har man ju produ produktionskapacitet ändå. Ja. Ja. verkar ju väldigt speciellt, är det. Det är väldigt speciellt. Ja och gängens pengar tvättas. <täusper> ja. Det verkar gå hur bra som helst och verkar inte ha gjort ett skit någonstans någon gång. Nej, någon nej, inte någon i här eller Baltikum. Men... <täusper> Varken i det stora eller lilla. Nej men så. Minst. Ja men så. Mm. De har nog bara uppburit lön helt enkelt. De fick inte betalt för att göra något. Nej. <täusper> så de gjorde aldrig något, de tog bara lön. Ja. Ja. Och Hitachi då har på kort tid vunnit flera nya kontrakt i mångmiljardklassen. Och ja. Det är kopplat till ABB. Vem äger vad i det där? Är det parallellt kopplat eller är det seriekopplat eller med ABB och Hitachi? De behöver ju jättemycket aluminium. och Det enda aluminiumsmältverket vi har i Sverige det heter Kubal och det är inte svenskt utan det är ryskt. Så är det. Ja, ja det är ju märkligt. Ja. Ja, välkommen till Ungern president Xia. Mm. Ja, han var det också. Han for inte ja. i Ungern och sen till Frankrike. Ja. Reagan och attentatet där ja. Han valdes 80. Mm. Kleb på 81. Mm. Sen blev han utsatt för mordförsök direkt. Ja, mm. ganska Och sen i maj då, då lyckades Biden trycka igenom det här med Raoul Wallenbergs. Ja. Och 77 säger Marcus Wallenberg att han hörde som om i första hand Mm. Ja. Och sen kom. Men det var ju Andropov då med, med Reagan. Ja, från början. Med Reagan. Ja, han satt ju ja. inte så ett drygt ett år som, som han Ja, ja som pajade på honom. Och mm. ja, det var något sånt. Här. Men han var ju rätt mycket för fred som jag fattar Dessutom var han på und från underrättstjänsterna ja. ja, men han var rätt intresserad Annars. av att inte få till något kallt krig där. Ja, det verkar mm. så. Det verkar ju som han. Och han hade nog tillgång till ett dokument som inte vi har. Ja, men i alla fall så. Va? Ja. Han kände Nej. nog till namnet Raoul. Malmö. Det tror jag också. han gjorde. Det verkar som att det skulle kunna ha blivit panik där. Någonting är som har hänt ja. äh, ja. Så Det här med det ubåtsaffär, det var väl inte bara att sälja ubåtar till Australien? Det kan ju ha varit även så att det dök upp fientliga ubåtar för att tala om att kalla kriget visst det är jätteriktigt. Och Kaspar Wine... Det kalla kriget, det är visst jävligt <laughs> mm. uttryck men ja visst. Ja. Ja. Och Kaspar sluta dunka, och dunkar i mina öron. Ja jag måste röra i stolen. Aha. Ja och... Ja men han Kaspar Wineberger var det här och han var ju då försvarsminister där under Hårsfjärdens incidenten. Ja, det var ju konstigt. Mm. Och, och, men han, han kanske visste något också. Ja, de hade ju såhär jätte, de hade, jättefina såhär träffar och grejer där på Berga slott. Där. Okay. Det hade jag studentskiva förresten. Uppklädda och fina också. Ja, det var vi faktiskt. Nej, jag menar de mötena. Ja, det hade de säkert. Att ni, ja, att ni var uppklädda och fina på det. Är... Ja, vi var 14 killar och en tjej. Liksom. Ja. Kände hon sig uppvaktad? <laughs> ja, ja, hon var den tuffaste tjejen i skolan. Så det. Det, var, det var inte så många som klev fram där. Liksom. Hon, hon åkte skateboard. Ah, men, ja. Ja. Ja, det är ju konstigt. Hörru. Och, och men han drog ja. på där och, och sen dog han då. Mm. Ja. Ja. Och, och sen kom det lite emellan och sådär Och det, det eskalerade väl lite grann, det kalla krigshotet lite grann då. Och, och, ja, det var nog inte meningen att han skulle dö tror jag. Faktiskt. Mm. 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 Han efterträdare det är inte så jävla långvarig han heller mm. mm. Och sen blev det ju Gorbachev där till slut. Mm. Och då lyckades de få slut på det här kalla kriget. Det kanske var så att de visste då redan för Eller att det var man kunde inte hålla i det där utan man var tvungen att släppa in oligarkerna. Mm. Mm. Ja, och sen ju, monetärmekaniken sitter ja, men den ju. Den flåsar ju de med nacken också när man planerar sig. Det... Mm. Ja det var mm. nog så alltså. Mm. Men meningen var då att oligarkerna skulle se till att man hade så mycket naturresurser som man kunde dölja den här så att säga, växande skuldsättningsgraden och så vidare. Skuldmättnadsfrågan mm. skulle kunna sopas undan då. Man skulle kunna ha organisk tillväxt genom Naturresursutvinning, ja ju till. Det var ju så att säga det ovillkorliga. Ja alltså det är ju tvunget. Ja. De måste försöka få tag på det för ja. att kunna hålla systemet under armarna mm. ett tag till. Och Raul Wallenberg blir påpassligt nog lite sådär Kanada, Australien och Israel. Ja hedersmedborgare. Mm. Och så andra hedersmedborgaren efter Winston Churchill där som lyckades styra av det där med Hess. Mm. <här> Och då tog istället, ja, City of London tog ju den prestigeförlusten för att inte hamna helt utanför alltså. Mm. Ja, det där var ju konstigt. Ja. Faktiskt ja. Mm. Och så fanns det en liten donna inblandad där, Samantha Smith. Såg du det? Ja, just det. Ja. Ja. Mm. Men det tror du skrev mm. något om det också. Ja, det var ju, jag kommer inte det var någon som postade en mm. länk där hon tyckte hon hade skrivit brev då. Mm. Till han... Eh, And Andropo. André. André. Andropo, ja. Ja, och Han svarade tillbaka. Också. Men sen, hon gick ju och dog några år senare är en flygkrasch. Mm. Hon blev lite gammal ja. Det Du verkar ha något gemensamt. Mm. Mm. Ja, Raoul Wallenberg, det är konstigt. Är det. Vad skulle handlingarna kring honom kunna användas för utpressning gentemot dem? som har samarbetat med nazisterna sen långt före 38. Låter inte det märkligt? Nej, det låter inte märkligt. Det som låter märkligt är att... Eller det som gör det märkligt är väl att... Det är ett långt spel från den tidpunkten han sa mm, fram till mm, nu. Mm, Så mm, kan vi säga. Mm, mm, mm. Det är tror jag, jävligt långt. Tror du han sa det utan liksom någon grund eller anledning? Nej, det tror jag inte. Mm. Och jag tycker också man, man kan också notera det här fallet då att Xi är ute på Europaresa här nu. Han landar först i Ungern tydligen. Det var mm. mm. av. Ja. Tror du de har några handlingar i den här frågan? <laughs> nej, jag tror ryssarna tog alltihop. <laughs> mm. Nej, men det finns ju handlingar självklart, både i Ryssland och där. Mm. Jag tror att det, det, det är lite grann men jag, jag, jag tror någonstans att den här freden i Lausanne och handlingarna och dokumentationen sen ska vi säga från 15 till 23, de där åtta åren där. Mm. Ja, jag tror att de handlingarna finns också mm. någonstans i Turkiet till exempel. Det är väl inte helt otroligt att det uh, att de finns där. Uh, uh, Sen för... kan det finnas kopior på andra ställen. Det kan det, det, minst det Inte minst för tiden. Men... Uh, uh. Precis. Precis, ja. Uh. Och som sagt, AstraZeneca återkallar sitt uh. vaccin. Uh. Uh. Ja. Jag såg det var det någon som påpassligt skickade upp en artikel från Expressen. Tror det var, med tror Agnes Vold Hon var så mm. nöjd och glad. Hon har fått sin första dos. Där och hennes gubbe hade fått det också. Och det var ännu bättre. Jag. Jaha. Men hon ja. är väl alltså jobbigt, Men Det var länge som jag hörde något från henne också. Ja. Det är kanske ett färdigspelat... Varför hette han den där liraren? Tegnell. Wow. Och de där andra... Matti, han är en ja, och, visst de för, Pandemin försvann, och de med. Mm. <laughs> men vet du vad? jag tror de kommer tillbaka. Ja, det tror jag också. Faktiskt. I mindre smäckrande sammanhang. Alltså. Ja. Vi får se. Ja. Ja, men vi är runt, alltså. Okej, okay, det var bra. Ja. Var det? För nu kommer en fru hem med. Ja. Med det så tackar vi för visat intresse, och vi tillönskar er en fantastisk, trevlig helg så här i maj månad. Och eh, ja, nästa vecka blir ännu mer intressant, spännande, dramatisk. Mm. Den här helgen lär inte bli lugn. Nej, det lär inte Nej. <laughs> Jag kommer ihåg en gamla goda tiden, det var lite lugnare på helgen. Ja, precis. Alltså. <laughs> det, det, det var ett tag ja, sedan nu. Ja. Ja, Jag klagar inte. Kära vänner, en riktigt trevlig helg till er absolut. alla så hörs vi absolut senast på måndag. Så blir det. Hej.